Så ska det låta. Gänget bryter tystnaden. Besvikelsen på SVT efter alla år. Önskar att... Under många år var Robert Wells, Peter Harryon och Anders Berglund en självklar del av underhållningen i SVT. Idag är det länge sedan trion lämnade, så ska det låta, men det finns en sak som de är eniga om att de ångrar. Anders Berglund och Robert Wells spelade piano i, så ska det låta, i hela 103 stycken avsnitt. Tillsammans med Peter Harryon utgjorde de en trio som under många år var en lika självklar del av SVT:s underhållning, som fredagstacos i slutet av 90-talet och början av 00-talet. Och nu är de aktuella med ett nytt och spännande projekt tillsammans, som de längtat efter att få göra. Nämligen Rhapsody Rocks jubileumkonsert på Dalhalla. Framförallt är det roligt för vi har inte fått jobba ihop. Den turné som skulle vara 2020 ställdes in på grund av pandemin, så det här är verkligen jätteflyt. Att vi kan ses, och det är jubileum i Dalhalla. Båda herrarna var ju med 1998 när vi började, så det är extra kul, säger Robert Wells till Nöjeslivet. Spännande överraskningar. Enligt Anders Berglund kan publiken minst sagt förvänta sig en händelserik och rolig afton. Vi ska göra lite spännande överraskningar med oss tre med referenser från gamla, så ska det låta, såklart. Men det blir lite roligt, det är det vi sitter och jobbar med här nu. Vi kan inte tala om några detaljer, men det ska bli spännande. Sen är det stor orkester, dansare och alla övriga artister, säger han. Även Peter Harryon är glad över att få jobba tillsammans igen. Det ska bli roligt att verkligen göra någonting. För jag tycker inte vi var klara riktigt än när vi slutade med, så ska det låta. Idag ser alla tre tillbaka på tiden i, så ska det låta, med glädje. Saknar ni den tiden? Nej, inte jag i alla fall. Allt har sin charm och tid. Det var fantastiskt, men då var det bara två tv-kanaler. Det var annorlunda, då samlades folk runt tv-apparaterna på ett annat sätt, säger Robert Wells. Önskar att vi hade gjort ett program live. Däremot så finns det en sak som de ser tillbaka på och i efterhand önskar att de hade gjort innan de lade ner. Det finns dock en sak som jag saknar. Jag önskar att vi hade gjort ett program live, inte klippt alls. Det kunde vara ett sånt jävla drag i studion. Det höll på i 2 timmar varje program, sen var de tvungna att klippa ner. Men den här jammiga känslan, musikaliska glädjen, det är det jag och vi vill få fram med Rhapsody. Det är inte bara en uppvisning, utan vi ska ha kul med publiken, säger Robert Wells till Nöjeslivet. Att det hade varit roligt att göra en livesändning är något som även Peter Harryon håller med om. Precis som Robert sa, så skulle jag också ha velat göra en liveshow. En föreställning bara helt rakt upp och ner direktsänt. Så nu får vi väl försöka göra lite direktsändning från scenen, säger han. Var det någonsin uppe på tapeten att få göra en liveshow med, så ska det låta. Nej, vi försökte nog. Jag vet att jag pratade med producenter och så om att göra det, men de gick aldrig med på det. För då måste man ju hålla sig inom ramarna för en timme, och vi höll ju nästan på i 3 timmar varje program. Det var så mycket infall och saker som vi hade för oss, förklarar Peter Harryon.